En vanlig elev som jag träffar på, jag är säker på att Madde säger samma sak, det är en elev som kanske börjar komma upp lite i åldern och hör och häpna, känner av stelhet. Jag skulle nog önska att många som kom till oss för lektioner kom en kvart innan och värmde upp ordentligt så de kunde börja lektionen uppvärmd och lite bättre rörlig i alla fall. Det skulle de tjäna mycket på. Verkligen. Vi ser ju många som sitter ner väldigt mycket. Vi sitter vid datorn, vi sitter i bilen. Så många gånger så är man framförallt stel här nere. Så jag skulle säga att all form av rörlighetsövning, all form av uppvärmning som luckrar upp höftpartiet här nere är otroligt viktigt. Dessutom i svingen så ska ni veta att alltså vad som måste hända i en bra golfsving är att mina byxor går före tröjan. Alltså underkroppen inleder svingen och sätter tryck på bollen innan överkroppen gör det. Så att den här övningen gillar jag väldigt mycket. Om ni kan göra den framför spegeln, tryck höften framåt, rotera sedan höften, vänta med överkroppen och sen kommer den i fatt. Men då under inga omständigheter ramlar man framför bollen. Det försöker jag ge mina elever lite grann, kanske 2-3 minuter innan vi börjar slå bollar. Har du någon favorit uppvärmningsövning, rörlighetsövning? Nej, det faktiskt tillhör mina favoriter också. Sen kan jag ju tycka att fötterna är en viktig sak för mig. Att kunna faktiskt känna att man vågar röra dojorna. Ibland tycker jag att det är för mycket prat om faktiskt överkropp. Att man inte vågar trampa igång svingen. Och när man blir lite äldre så blir man ju faktiskt gärna lite rädd att tappa balans. Och då blir oftast fötterna stel istället för tvärtom. Att våga röra på fötterna. Så att jag skulle vilja ha er ganska rörliga. Att inte heller när ni ställer er till boll att ni blir liksom lite fryst och stilla. Utan känn att ni rör er lite grann innan ni startar igång svingen. Mm. Håller med helt. Utrustningen skulle man kunna titta på. Det skulle vi kunna ha många filmer om bara utrustningen. Jag skulle säga en sak. Höjd framförallt. Tappar vi fart i svingen så tappar vi höjd och då börjar klubborna gå lika långt. Så gå igenom med en tränare ni litar på. Gå igenom utrustningen och försök att titta på. Ska jag kanske gå upp i loft? Ska jag välja träklubbor med högre nummer? Det är inte säkert att trätrean går längre än träfemman om den inte går tillräckligt högt. Idag med Trackman så kan vi mäta höjd exakt och så kan man jaga en viss höjd för att få optimal längd och optimal bollflykt. Ja, träningen är ju en fantastisk klubba tycker jag. Träningen för många hjälper till oerhört. Men jag ska säga golftekniskt en enda sak. Och nu säger jag inte att ni kanske ska spela golf så här, men alla som börjar tappa fart, alla som börjar bli lite stela, borde lära sig slå en hook. Det hävdar jag med bestämdhet. Och det finns en övning som vi har kört i golfskolan många gånger förut. Som går ut på att ni tar greppet med ett extremt stängt blad här uppe. Så att bladet är stängt. När vi sätter ner klubban så rätar ni upp den med axlarna och låter bollen hamna längre bak. Mot er bakre fot. Stängt blad. Räta upp den med axlarna. Och slå härifrån. Ni kan börja med att chippa ut lite korta halva. Och målet är att ni ska se att bollen startar ut höger och kurvar tillbaks vänster. Det här är ett väldigt bra sätt att spela i vind. Det är ett väldigt bra sätt att komma runt ett träd eller en dunge eller något. Men handen på hjärtat, jag tror många skulle spela bättre om de faktiskt spelade på det sättet. Absolut, och slippa en hög slice. Hög slice. Där de tappar sjukt mycket längd. Ja, det har vi inte råd med. Testa ska ni se. Håll er varma, håll er rörliga. Rör fötterna.